21. Summan av två tal är 5 och summan av talens kvadrater är 14,5. Vilka är talen? Vi har egentligen en... Vad heter det nu då? Ekonsystem. Den första säger så här. X och Y är lika med 5. Alltså summan av två tal. Det vet inte vi vilka tal. Och den andra... Kvadrater av dessa. Summan av talens kvadrater. 14,5. Så det här är första ekvationen. Det andra ekvationen. Så. Vad jag kan göra är att lösa ut y. För den så har jag. När jag sätter här båda led med minus x. Så har jag y är lika med. Den här blir 0 ju. Så är det 5 minus x. Kanske det inte är så maximalt att skriva på det sättet. Minus x kanske jag kan säga. Okej. Så. När man är klart med den så kan man använda andra. Så har vi x upphöjt till 2 plus y upphöjt till 2 är lika med 14,5. Och x upphöjt till 2 är därmed 5 minus x upphöjt till 2. Alltså värdet på y är den här och upphöjt till 2 är lika med 14,5. Då kan jag kvadrera. Kvadreringsregel det här nu då så 25 minus 2 multiplicerar med 5x är därmed x upphöjt till 2 är lika med 14,5. Förenklar jag så har jag x upphöjt till 2. 2, alltså 2 stycken sådana. Subtraherar med 10x. Addar med 25. Är lika med 14,5. Om vi subtraherar med båda led med 14,5. Det här blir 0. Så har vi 2x upphöjt till 2 minus 10x. Vad blir det? 10. Är därmed 10 är lika med 0. 25 minus. Nej. Förlåt. 25,0. 14,5. Så är det 5, 0, 10,5 då. 10,5. Så om du dividerar båda led med 2. Så att vi kan använda PQ-formeln så har vi x upphöjt till 2 minus 5x minus 5,25 är lika med 0. Eller plus är det, inte minus. Då så, PQ-formeln säger så här, x är lika med negativ och sen vi har p som är negativ 5 också. Så, här är vår p. Dividerar med 2 plus minus roten ur. Vi har negativ 5 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus 5,25. Så har vi x är lika med 2,5 plus minus roten ur. 25 dividerat med 4. 25 dividerat med 4 är 6,25. 6,25 minus 5,25 så har vi x är lika med 2,5 plus minus. Det blir 1 den här så blir det 1 bara. Så den första är 2,5 är därmed 1 är lika med 3,5 och den andra har vi 1,5. Så har vi. Ja. Har vi. Den ena. Den ena. Förlåt. Siffran. Är. 3,5. Och den andra. Är 1,5.
Eller tvärtom. Det gör ingenting.